Hej och välkommen till vår kanal. Vi håller på att bygga en campervan och idag ska jag installera en värmare. Eller rätt sagt, jag ska börja installera värmaren ikväll. Här ska värmaren sitta och sen så ska den blåsa varmluften ut här, så ska den komma ut här. Jag har redan börjat såga lite grann här. Nu kommer det lite läskiga borra ner genom golvet. Någonstans mitt emellan de linjerna ska jag lyckas såga. Jag får prova såga inifrån sen det går. Jag försökte nibbla underifrån, men det är för tjockt med plåten och underredsmassan, så jag kommer inte riktigt åt. Så jag måste nog åka och köpa nya sågblad. De jag hade för metall har jag redan brutit. Men jag ska prova såga underifrån när jag har skaffat nya blad. Så här i efterhand kan jag säga att det hade absolut varit värt att lägga pengarna på en hålsåg som klarade den här diametern 100 mm. För att jag har förbrukat ett helt paket sågblad och jag har svurit över det ett antal timmar innan jag fick upp detta hålet. Det bästa visade sig vara att ha avbrutna sågblad på sticksågen. För då kunde den såga antingen plåten nerifrån eller träet uppifrån. Men nu vet jag det. Det hade varit värt att köpa en hålsåg. Det jag ska göra nu här är att jag ska rostskyddsgrunda och rostskyddsmåla plåten som har blivit bar där nere. Och sen så ska jag fylla fog längs kanterna här inne så att det inte kommer i vatten någonstans. Så här hade jag tänkt montera det. Sladden som går ner till dieselpumpen och sen så de andra sakerna. Men detta blir för tajt. Den kommer i kläm, den sladden där framme. Så jag får göra ett eget hål till den. Det hade jag inte tänkt. Men det är lika bra att göra det med en gång. Och då tar jag bara ett eget hål vid sidan om där jag drar ner den sladden. Så skarvar jag den här uppe på torrsidan så att den är hel här nere på det som går under bilen. Jag drar såklart sönder den här slangklämman. Jag drar sönder slangklämman.
Den här bilen är utrustad med en värmare från fabrik. Och bränslepumpen till den pumpar åt det hållet in i värmaren. Så på sugsidan här så tänker jag sätta ett T och koppla in vår egen värmare. För den här går sen ner i tanken. Så här är redan tankkopplingen klar. Så jag ska lossa den och eventuellt ta bort den, ersätta den med ett T och en gummi, sån där gummislang. Då ser det ut så här från mitt perspektiv nu. Den här slangen är ny. Går ner till vår värmare. Nu är installationen färdig av värmaren. Det som inte riktigt är färdigt är hur jag har kopplat in elen. För en sån här värmare får inte lov att bli avstängd när den är igång. Och det betyder att om vi ska ha en strömbrytare så måste den sitta här nere i lådan bredvid värmaren. Och just nu har jag bara kopplat in den via den vanliga panelen där uppe. Och så ska det inte se ut. Jag kopplade in diesel på vår befintliga parkeringsvärmare som, eller det är ingen parkeringsvärmare, det är en hjälpvärmare till motorn. Så jag kopplade in den på den slangen och sen så sög jag fram diesel till den här bränslepumpen. Så det har jag sett att det fungerar, hela det systemet. Så vad jag ska göra nu är att jag ska hissa ner bilen från pallbockarna och köra ut den ur maskinhallen. Och sen ska jag prova denna värmaren. Jag gissar att den värmer upp nu, men nu börjar den ticka. Den har stått här och brummat en timme ungefär. Nu luktar det inte av bränd plast längre, eller vad ska man säga, en ny maskin som blir varm första gången. Så den här är redo att åka. Det var allt för idag. Tack för att du tittade. Hej då!